Varför är det så att vissa tjänar mer än dig? Så att de kan frossa igos leverpastej. Ät av och ge pastejen till någon fattig utan mat. Eller så låt gåsen vara en levande krabat. Men sånt är så dumt och skumt och plumt att folk kallar det för strunt. Varför är det synd om kungen när han får tårta på sitt face? Han som har ett hus med så plenty of space. Han borde dela med sig ut av 100 rum och kök och bjuda in en fattig på en kaffe med en gök. Men sånt är så dumt och skumt och plumt att folk kallar det för strunt. Fallskärm var ett namn på ett avtal som fås utav någon vars kassa aldrig varit skral. Låt dem falla fritt om och få landa pladdask på gatan bland betongen hos vanliga patrask. Men sånt är så dumt och skumt och plumt att folk kallar det för strunt. Säkert mera vad det gäller dig och mig. Men jag har inte orken så det skiter sig. Men en sak är väl säker och det kan vi vara ense om. När folk börjar bli knivna vill vi inte vara som dem. För sånt är så dumt och skumt och plumt att vi kallar det för strunt. Ja, vi kallar det för strunt. Sånt som håller väldigt tunt. Ja, sånt som känns plumpt. Ja, vi kallar det för strunt.